Jag tänker att det som jag också om kvalt. Det här. Hvordan kjøtt heimen som har vært brennande, men sløkna. Hvordan kjøtt heimen som høyra vittnesborden fra en tryggvande, og avhøydanene om å komme til Jesus, men som det bare et fjerst minne tja. Jeg hadde 80 øyne før, men nå er hjertet uisa kallt, og du vil det som så, men det bergist ut der. Du regner at men du kommer så nek på avstand, og du hever vi tunnen avstand, og vi tunnen kalda hjärsta, så du også herst ut hjärsta. Eller til at du simpelthen sløknaver og deir. Og du røyner å bia, men det kjennes bare kallt og dett. Til en honalig støva. Så er det vi som ikke er baptister, vi vet at frafall finst, og til en alvarsom støva, at ha haft olje av lampen og være brennande, men i det være sløknaver. At ha gynnt etter andan, men så ha liva fullstendig i kjøten, og her døy av tøy. Døy andalega. Og du prøver kanskje å bia, du prøver å søkja Jesus, men det er bare en setning, så stegget opp at du. Her er det ikke. Du sløknaver. Så har jeg øttast. Jeg har vært løvsradder, hvis jeg var i tøystøvene. Romerbrev 8. Til en alvarsom støva. Sars du, Løyvi er sånn at Øysten som tryggvand, at ting kunne hente, og du snavar, og det her, og nei, men du vil, hatt er det du vil det, det kom til av øvarst, du var tidsen av baule, og du fludjar til Jesus, og du engrar det her, og du hjertet kallnar ikke, det dør ikke, du slaknar ikke, og du vender der fra til syndene som du fettler i, og du fært ikke her atter. Du fært ikke her atter, du har valgt å fylgja Jesus, og du vil fylgja honom. At det fall i hende, men du røyser det, og du fylgja honom atter. Hvor er det? Og du blir en fyrirgjeving, og du vender fra du verlige, og du vender til bætje, og du fylgjer Jesus. Det det som en kristen må og øyre gjøre. Men så er det andre som er kommet til omvendelse, kommet til trygg, og til øye gleden og frien og vittnesboren. Men så kallner det til å komme på avstand, heimeren drever, og til for å drekke heimsens rivna av brunnen, og komme ikke til Guds år, lese slett ikke selv, bli selv til å nekka, og så ganger av oss tog, og så er det simpelthen slag nei. Det var fyllt kjøten. Rom 8, fra 6. Eller fra 5. Det er tøyr som er etter kjøten, og i hoa, tingene av kjøten, men tøyr som er etter andan, tingene av andan. Jeg tar seg og Jan at jeg kan ikke annet enn hukse om Guds år, og hukse om god, og hukse om døpten er god i alt tøy. Tøy at være kjøtlige hoa over deg, at være kjøtlige hoa til å fylgja til kjøtlige hoanen,
tja den naturliga människan, det är ändrefödda, är andaliga, tog sig slags Jesus. Du också bär om pengar och hända vi och hälsa vi underhåll och X-faktor och fotboll och bla bla utomlanda ferier, pengar, nujan bil, bla bla bla. Det är einaste som upptäcker det. Och Jesus är bara något som du flyttar till bara och så men nej så lever du ju ett rykt andalet liv och så är det är inte att du älskar, det är inte att du fylgjer. Du fylgjer hinnom. Du jag vill kötliga hoaver dig. Men jag vill andliga hoaver liv och frier. Du måste vara andliga hoaver. Du måste gänga i efter andan. Så att du heter det väl vid öll hava kvöndan och nästa där. Östen till tryggvande. Paulus säger att han måste dagliga gära sitt kött, drepa sitt kött, deja sitt kött. För det är inte han som är prätka för ören skulle vara regenator, skulle vara en bortvisningur. Då måtte han göra det. Han måtte avnakta sig själva och fylja Jesus. Och det är det som Jesus säger. Vill näkra fylja mig efter, så ska han avnakta sig själva. Täcka upp krossen dagliga och fylja mig efter. Det kostar. Att angang kommer säga att det är bara en öngängs avgrörsla när det är ordna. Och du kan så leva som du vill. Det är en kalsvärtlig. Det är ett liv fra ta av som ska varvåtast och livast och värjast. Och till en flamma som kan slökna. Hon kan slökna. Och som där tog ju broarmatchanar. Där tog ju jamfrikvannar. Där slökna av. Där hade du olje av kannene och där hade du olje och lampen som där brände så de allon. Där slökna av allar. Vad är oljan till hålla anden? Vad är kannan till likame? Vad är flamman till äldre hålla andans? Han kan slökna. Och vad är hänt till anden till äldre slökna? Ta anden slökna och ryttar. Så att du till hatta som att varvåtast vi utne kvönt han öjnasta det. Läste du om Levitaprestarna i Ära Mosebok och 3 Mosebok? Så ständigt det att han skulle att äldren och tjejarmen ljósastakon han skulle bränna allt han skulle ångande slökna. Han skulle köra mycket olja av morgon och kväll och trimma vojganar och passa till att han skulle bränna allt hoi. Tabernakle här talar om livens kristna. Tabernakle är Jesus. Ösne. Han ser att fullgjorda verk vi komma till i sitt tingene. Tvåttarkjere. Offeraltar. Till hans offer. Tvåttarkjere till vid vaskakum vid hans år. Breie vid etansar år vara mätta. Ljósastakjen i vid av breien till er uppenbering av åren. Røykelses offeraltare til bøn og tilbyan. Og så satt man inn i det aller høylaste til samfunnet god. Til gang inn i det aller høylaste vi Jesus. Men til gang inn her, faktisk måste du gang inn her i andan og dagliga, men du måste forbøye seg tingene her. Du måste vaska der Jesu blåe, vaska der i vattnen, du måste äta året och mättas, du måste ha ljus i åren, du måste bara okej, jag äter, men du har inte fäta, en uppenbering. Nej, du måste få ljus, från ljusstakan. Och så bön och tillbyan. Lite händerna upp. Det är jävligt ofta att jag be och tillbe och så akkurat som stäcker upp, så säger Ante säger bara med mig, lite händerna upp och börjar prussa. Och ta i gärdet här, så följer jag näka här. Jag kommer i kontakt med näka. Och det strömmar. Händerna blir rejar och det blir lada. Och bara vi att göra så som man säger. Men hvis jag bara finner på att lite händerna upp, så är det inte. Men hvis jag inställer mig in av god söker han och börjar be och han så säger lite händerna upp. Och jag gör det, tar i hans sida. Så händer näka. Jag vet inte om jag kan pröva det.
At leva livet innelige og ærlige og satt ui gode, vi gode, til lønande, til rukt, og ta sier heimren der anki, ikke nekka som helst. Du måst genge etter andan. Du måst genge etter andan. Galater brev 5. 16. Hetta sier ta genge ui andan, og du skulle ikke fullføre gyrnd kjøtsins. Genge ui andan, og du skulle ikke fullføre gyrnd kjøtsins. Hikk. Og Øysten Johannes. Johannes 6. Til anden som lukar, kjøttet gagnar åndsju. Årene som jeg har tala tikkun, tei og andi og tei luiv. Du måst eta Guds år, tog at saman vi årene kommer anden. Anden kommer ikke bare, når anden her, når jeg til saman vi årene som jeg har tala tikkun, tei og andi. Så det en avus fætan, en avus oppenbering som skal saman vi. Heilig anden og det sannlagans ande. Det ikke bare en kjensla, det er sannløyge og vitan, kunnløyge. Kunnløyge om god, som har rett han kunnløyge om god, for jeg kjenner god. Det måste du. Johannes 6, 44. Ange mever kan komme til moin utan fægeren som har sendt meg, dreie han, og jeg vil røyse han opp på efter deg. Jeg vil si av vitte, kjent du deian så slaknaver, og du har en øtt uten hjärsta. Vakna til lufs. Og det som mener vi, til sutt alvaran. Vi kjent til en støv, fadla knæ, be Jesus djeva til luiv. Be han anduide, be han fyllade, be han kvikkade, gjerra det livande. Han gjer. Johannes 5, 21 til aller sørst. Til at så fægeren røyser opp henne deg og livande gjer teg, enn ta såløys livande gjer soneren kvann han vil, og kan han livande gjerra likam, så kan han livande gjerra til en anda. Be han livande gjerra til. Be han gjerra til luiv. Man opplever også til mengan at man kallnaver men så pressar man seg inn, så har man frukstmøte, og man får fruska olje fra hatten i av. Og det som har hendt daglig, det er liv i god, du måste ha livande samband. Hev det. Fær nu søk herdan i Jesu navn. Amen.